I detta avsnittet så tänkte jag dela med mig av mina absolut bästa fototips när det handlar om att fotografera de här enormt vackra höstlöven som är ute i skogen just nu. Vad man bör tänka på när det gäller komposition, hur man ska placera huvudmotivet, förgrunden och inte minst den viktiga bakgrunden. Så att om ni vill ha riktigt vassa fina tips från mig så hänger ni på. Ut i skogen och se vad man kan hitta för någonting. Och jag tänker att ni hänger med helt enkelt. Så tar vi det vidare därifrån. Ett trevligt landskap. Här ligger ett litet träd som ramlat omkull för länge sedan. Solen tittar fram genom träden där. Ja, men det är som alltid när man är ute och fotar så, som jag har sagt tidigare, man får vara lite vaksam och se vad det är vad man ser för någonting. Jag gillar att jobba ganska mycket med små detaljer i landskapet. Och då får man liksom inte ha för bråttom. För då är ju risken att man missar någonting. Och det vill man ju inte göra. Jag tyckte det kändes som att jag hade lite ljudproblem. Jag har ju köpt mig en ny liten vloggkamera förresten. En DJI Pocket 2. Och jag köpte egentligen den för att dels för att jag tycker den är jäkligt smidig, lätt att ha med sig. Men framförallt att man kan få trådlöst ljud. När man har en sån här liten, ja du ser inte den där kanske. Men den mikrofonen som man fäster på sig själv och sen har den en inbyggd mottagare i själva handtaget. Så det är riktigt smidigt. För jag har märkt att det har varit problem att få bra ljud. Och det stör mig faktiskt ganska mycket, så att nu hoppas jag att det löser sig. Så, men nog om teknikaliteterna. Nu kör vi vidare och ser vad vi kan hitta. Där ser jag ju faktiskt någonting som kan bli lite intressant. De här bakbelysta grankvistarna där. Kör med mitt EF 135 mm och största bländaröppningen är ju 2,0 och det är den jag kör med nu hela tiden. Jag tycker att det ger en väldigt trevlig bakgrundsoskärpa, ett kort skärpedjup helt enkelt. Jag får lite mot just det, så jag får försöka hålla handen lite för där. Kanske inga mästerverksbilder, men det ser ut som ett par eklöv där uppe. Se om man kan göra någonting gött med det där. Och ett tips när man har hittat något motiv som man tycker ser så bra ut, som har potential att bli schyssta bilder, så nöjd inte med att ta bara en bild utan ta flera bilder. Det är så himla enkelt idag. Det är bara att plocka bort de bilderna man tycker inte blev så bra. Men det är surt att komma hem efteråt och veta att jag satt inte riktigt den här bilden. Jag skulle tagit ett par bilder till. Så det är absolut mitt tips. Ta fler bilder än vad du egentligen tycker är nödvändigt. Du kommer att tacka dig själv efteråt, jag lovar dig. Så att jag fotar ut lite grann. Jag kanske bara rört mig en 15-20 meter egentligen från det att jag fotade, eller från det att jag började fotografera. Och det här ljuset och de här färgerna, det gör ju allting här. Jag kan stanna kvar på samma ställe hur länge som helst, känns det som. Och bara fota. Och tittar man bara bort och vänder blicken bort så ser jag. Där vänder kameran om, där får vi se, zooma in. Sen är det de grankvistarna. Och så är det eklöv i massa fina färger. Ja, men det där är... Nej, jag fortsätter fota här helt enkelt, för det kanske inte kommer så jäkla mycket längre idag. Men det gör ingenting. Får jag med mig hem några goda bilder och en härlig upplevelse, så är jag superduper nöjd.
Men jag tänkte säga det också, att ett annat tips för att få bra och starka komponeringar i sina bilder är ju att försöka rama in huvudmotivet. Och det kan man i det här fallet göra ganska enkelt genom att lägga ett av de här upplysta färgglada eklöven. Om man lägger det lite grann i oskärpa i förgrunden. Och så har man då fokus på huvudmotivet som är lite längre bort. Så att jag slänger in en bild här för att visa hur jag menar. Så att då får man en väldigt effektfull inramning. Jag tänkte på en sak om det här med förgrund, solskärpa och huvudmotivet. Alltså minst lika viktigt är att försöka hitta en intressant bakgrund. Som man då också kan lägga i oskärpa. Så det kan ju både ha en förgrund som ligger i oskärpa, du kan ha huvudmotivet däremellan och sen så kommer då bakgrunden som också kan vara i oskärpa. Och om man då kombinerar det med en fin förgrund, ett vackert liksom inramat huvudmotiv och därtill en läcker bakgrund, så kan det bli riktigt effektfullt. Så att det är någonting ni absolut skulle kunna testa och jobba lite grann med de här olika planen i bilden. Själva djupet i bilden. Tro det eller ej, men jag känner mig faktiskt relativt färdig med just det lilla området som jag har varit vid. Så att jag fortsätter väl helt enkelt runt och se vad jag kan hitta. Men jag är ganska säker på att jag kommer hitta fler ställen med häftiga färger på framförallt eklöven här. Men även boklöv blir väldigt vackert så här års. Ja, nu är det någon där uppe som är ute och går med sin hund. Och så har den väl fått lite span på mig här och tycker att vad är det för någon spännande filur som är inne i skogen där. Som rör sig väldigt långsamt eller har stått still väldigt länge på samma ställe. Det måste ju vara något skumt, tänker hunden. Ja, men då kommer jag väl inte så jättelångt igen. För nu hittade jag någonting annat trevligt här. Ja, jag testar och ser vad det kan bli för någonting här. Ja, det var ett svårjobbat motiv måste jag säga. Och så kan det bli ibland. Om man kommer till ställen man tycker att först, men det ser väl ganska schysst ut. Men sen när man väl börjar jobba med motivet, hur man än vänder och vrider på det och flyttar runt, så blir det inte riktigt de här goda bilderna eller filmerna som man hade tänkt sig. Så kanske jag går upp på den lilla höjden här borta. Se vad det kan vara för någonting. Jag vänder kameran om. Får vi se, så hänger ni med direkt när jag vandrar upp för den här lilla kullen. Ja just det, nu är vi precis bakom det huset där. Men där ser ni ökern där bakom skogen där. Ja, det syns väl, tänker jag, ganska okej i alla fall. Ökern som ligger i Mölnlycke ska jag säga. Jag bor i Mölnlycke. Och bor alldeles i närheten av den sjön. Och Mölnlycke, ja var ligger det kanske ni undrar? Ligger bara ett par mil eller någon mil utanför Göteborg. Jag vet inte om jag sa det innan, men det är alltid lite småtrixigt att fota i motljus. För det är lätt att det blir, för om man lägger solen rätt in i objektivet så blir det ofta såna här ganska fula slöjor och sånt i bilden. Så att försök att dölja solen bakom ett löv, ett träd eller själva huvudmotivet som ska fota. Och liksom rör det lite fram och tillbaka med kameran för att verkligen säkerställa att du inte får något slöjljus in i objektivet. Bakom. Så blir det helt plötsligt inte alls några större problem med det här slöjljuset. Så du ser skillnaden. Jobbigt motljus. Huvudmotivet blir inte alls särskilt kul. Flyttar mig lite i sidled. Lägger huvudmotivet sådär. Och så den där hunden, den fortsätter ju tycka att det är jättekul
Men någonting okänt inne i skogen. Jag tror inte att resten av familjen, Husse och Matte där, vet om att jag är här. Men den här hunden, den har ju förstås stenkoll på vad som händer. Jag hör något litet krafsande ljud där uppe i träden. Ja, men det är nog faktiskt en liten nötväcka tror jag som har hittat någonting att fästa till det på. Alltid trevligt med lite fågelmöten ute i skogen. Och det kan ju ofta vara så om man har stått still länge på ett ställe och fotat och inte gjort så mycket väsen av sig, så helt plötsligt så krafsar det till och så dyker det upp någon liten pippifågel. Och det är ju alltid uppskattat att få lite fågelbesök. Ja, men jag fortsätter på inslagen väg och letar efter löv i motljus. Bakbelysta löv helt enkelt. Det kanske nästan kan bli temat för den här vloggen. Motljus, bakbelysta löv ute i skogen. Det kan ju bli rätt intressant. Se vad vi kan hitta för någonting. Ja, men här jag vänder kameran för att se vad jag har hittat. Det är lite belysta löv i alla fall. Kanske inte de här liksom kanonfärgerna som jag hoppas på. Nej, de får jag nog lämna som de är. Ja, den som söker han finner. Här har vi ett par riktigt schyssta eklöv. Kolla. Och visst, här är det ju rejält med motljus, men som jag sa innan, försök i så fall om det är motljus, försök att lägga huvudmotivet så att det täcker solen så mycket som möjligt. Eller bara hitta en plats där objektivet inte får sol direkt på sig. Så löser man det också. Men här får jag ju testa att ta lite grann. Det blir riktigt läckert. Ser ni mig mellan alla löven? Alltså här var ju ett perfekt ställe måste jag säga. Solen ligger helt perfekt in på de här löven. Jättefina färger. Och här kan man verkligen jobba med hela spektrat av det jag pratade om tidigare med ett löv, någonting i förgrunden som ligger i oskärpa. Man har ett huvudmotiv någonstans lite längre bort och sen har man bakgrunden som då också kommer i oskärpa som är upplyst med fina färger. Eller kanske en del av himlen så att man får in lite blått i bakgrunden. Och här kan man också jobba med den här att man ramar in huvudmotivet som jag pratade om. Nej, men det här är riktigt smörgåsbord verkligen för att kunna få till bra bilder. Så att jag vänder om kameran. Ser ni lite grann vad jag pratar om? Kolla här, massa goda löv. Nej, det är bara att njuta av det här vackra höstvädret och de här fantastiska möjligheterna som erbjuds. Det är nästan så det blir övermäktigt ibland. Kan ni känna det också ibland att när man kommer ut och ska fota så är det så jäkla mycket som är vackert. Och man hinner liksom inte riktigt med att njuta. Nej, det där måste jag tänka på faktiskt. Och njuta också när man är ute så man inte bara stressar fram och forcerar fram bilder. Det kan vara jäkligt lätt hänt kan jag säga. Det kanske ni också har varit med om. Det finns ju ett litet annat sätt att tänka runt på det här med att rama in sitt huvudmotiv. Det behöver inte vara så att det är inramat av någonting som ligger i förgrunden. Man kan ju faktiskt rama in ett huvudmotiv genom att nogsamt placera det mot bakgrunden. Som i det här fallet så har jag placerat det här eklövet precis mitt emellan den där orangegula bakgrundsoskärpan så att det ligger lite grann i svarta för att få en jättefin kontrast däremellan. Så att det liksom eklövet har kilat sig in emellan det gula i bakgrunden. För att få till det så behöver man röra sig väldigt, väldigt försiktigt med kameran.
med ögat i objektivet. Nej, ögat i sökaren får det väl bli i alla fall, annars blir det jäkligt konstigt. Och sen röra sig väldigt försiktigt i sidled för att hitta den här optimala placeringen. Ja, det här var också ett sånt här ställe. Vi ser bakom mig där. Det var också ett sånt ställe som man skulle kunna stanna hur länge som helst och ta hur många bilder som helst. Och det har jag nog gjort i och för sig också. Jag har varit där en bra stund och jag har tagit jättemånga bilder faktiskt. Och jag kan tänka mig att ur de massa bilderna jag tagit så kanske det är max en handfull. Ja, kanske bara 2-3 stycken. Så jag känner att jag både har satt skärpan ordentligt och själva komponeringen, bildkompositionen har satt. Att jag satt den till 100%. Så att jättemånga bilder, jag vet inte hur många. Men av dem så kanske jag kommer välja ut 2-3 stycken, 4-5 möjligtvis. Ja, nu vände jag mig om och tittade på de löven igen. Och där hittade jag någonting som jag bara måste ta ett kort på också. Ja, ni ska få se den måste-bilden. Jag lägger in den direkt efter det här. Vilken måste-bild var det jag såg? Eller vilket måste-motiv? Kommer snart. Så där ja. Jag tror faktiskt att det var allt för denna gång. För denna lilla fotoutflykten. Och jag hoppas att ni tycker att det var både lite intressant, lite spännande och framförallt att ni fick med någonting från den här utflykten som ni kan använda er själva om när ni är ute och fotograferar. Så att ni fick lite tips helt enkelt. Och om ni tycker att det var intressant så vet ni, då får ni gärna prenumerera på min kanal. Ge filmen en tumme upp. Och så kan vi också klicka i den här lilla klockan, notifieringsklockan. För den kombinationen med prenumeration, notifieringsklocka, då missar ni garanterat ingenting när jag lägger upp en ny film nästa gång. Och det kommer väl med lite jämna mellanrum tänker jag. Men typ en gång i veckan kanske kan vara lagom. Yes, nej men det var allt för nu. Nu tänker jag, nu ska jag bege mig tillbaka hem. Framkalla de här bilderna, klippa ihop lite film. Och så lägger jag ut det. Och här har vi helt enkelt resultatet. Så, varsågoda. Sådär. Jag hoppas att ni tycker att ljudet är, ja förhoppningsvis att det är riktigt bra tänker jag. För jag tycker att det har varit lite sådär innan med ljudet i mina filmer. Men nu har jag köpt en sån DJI Pocket 2 där man kan koppla en trådlös mygga till och så får man förhoppningsvis mycket bättre ljud. Ja, jag hoppas verkligen att det är så, annars blir det för jäkligt. Men om ni tycker att ljudet är bra mycket bättre än vad det varit innan så får ni gärna lämna lite kommentar om det. Det hade varit uppskattat. Så, det var allt för nu.